Allt började som ett enkelt optikprojekt, men ingen av oss visste vad det skulle leda till. Allt annat fick ställas åt sidan. Sena kvällar i mattehuset tills ljudet av skrapande kritor och hesa taveldammshåsningar. Det var inte alltid en dans på rosor. Motgångarna var vår ständiga följeslagare. Det gick inte alls bra. Men vi vågade ta ut svängarna. Efter veckor av intensiv forskning nådde vi till slut ett resultat. Den revolutionerande konstruktionen lagrar omväxlande energin som laddning i kondensatorn och magnetfält i spolan. Strömriktningen växlar, elektronerna oscillerar. Detta ger ett oscillerande elektriskt fält som fortplattar sig i rummet. Elektromagnetiska vågor. Varje foton har så lite energi att den inte kan absorberas av elektroner. Signalen går genom väggar. Det blev dags att testa vår skapelse, men allt gick inte som vi tänkt. Mayday, mayday. Radio malfunctioning. We're going down.